Shit, det här är fint kamrat. Tack för ert stöd och för ert förtroende. Och ni kan lita på att jag ska göra mitt allra bästa för att leva upp till det. Det här är både högtidligt och inte så lite utmanande. Jag känner mig galet hedrad att bli nominerad. Och jag känner mig galet hedrad att bli vald. Och vad som gör det lite extra hedrande, det är att ta över efter en företrädare som Anneli. Du har gjort en fantastisk insats för Göteborg och inte alltid fått den uppskattning som du har förtjänat. Du har drivit igenom en rad beslut som nu successivt lyfter Göteborg in i framtiden. Och jag vill uppriktigt tacka dig för det. Och lite mer personligt ändå. Jag kommer aldrig glömma när jag blev vald till SSU-distriktets ordförande. Ett par år efter att du hade varit det. Det var några män där mellan oss. Då kom du fram till mig på distriktsårskongressen och sa: det är bara att ringa om det är något, soffan. Sånt behöver man ibland. Det kändes så himla bra. Det är precis som vår rörelse är när den är som allra bäst. Tack även för det. Anna har redan varit inne på det. Anneli ska naturligtvis bli avtackad mera rejält under festligare former. Men idag ger vi henne ändå ytterligare en varm applåd från hjärtat. Jag kandiderade för att jag vill förändra. Och nu när jag har fått förtroendet så kommer jag med er hjälp att starta det förändringsarbetet. Jag kommer att sätta igång omedelbart och ta hjälp av proffs när det behövs. Men grundjobbet, det ska vi göra själva. Och inte efter att journalisterna har börjat bli snälla med oss. Vi har makten. Och vi ska öppet och respektfullt visa vad vi vill och vad vi gör. Och vi ska tåla och granskas. Nej, det går inte att vänta. Förändringsarbetet måste komma igång direkt. Vi startar i motvind. Det ska vi inte blunda för. Inför valet i september 2018, och dit är det inte speciellt långt, kamrater, så har vi flera problem. Vi har ett besvärligt parlamentariskt läge i Sverige och i Göteborg. Och vi har en riktigt dålig trend när det gäller Socialdemokraternas förtroende i Göteborg. Men vet ni, kamrater, tillsammans ska vi se till att ändra på det. Vi ska vända den här motvinden till medvind. Och vad som i grund och botten måste till är en rejäl attitydförändring. Kraften finns inom oss. Det är jag helt övertygad om. Men vi måste se till att plocka fram den. Vi ska räta på ryggen. Och då kommer vi att nå resultat. För vi har gjort det här förr. Jag har vänt motvind till medvind. När den här arbetarrörelsen växte fram så var det med avsevärt sämre förutsättningar än de vi ser i dagens samhälle. När överklassen hånar förslagen om allmän och lika rösträtt, eller när arbetsgivaren hävdade att landet skulle gå i konkurs med 8 timmars arbetsdag, då kämpar den unga arbetarrörelsen på. Och vi lyckades med ideologisk djärvhet och mångas personliga uppoffringar att skapa ett riktigt bra Sverige. Det kan vi göra igen. Vi behöver nya verktyg, definitivt. Men attityden håller precis lika bra idag. För vi kan mer än vi tror. Och det är med reformistisk fantasi och social ingenjörskonst som vi ska bygga det jämlika, dynamiska och blomstrande Göteborg. Jag vill att vi tillsammans skapar en ny energi, en ny optimism. Alla människors lika värde blir aldrig omodernt, tvärtom. Låt oss därför göra ökad jämlikhet till en drivkraft för en starkare ekonomi och ett starkare samhälle. Jag vet ni, vi äger vårt öde. Och vi har fortfarande de bästa dagarna framför oss. Jag vill att... vi förändrar vårt parti. Inte för förändringens egen skull. Utan för att det kommer att behövas om vi menar allvar med att förändra Göteborg till det bättre. Den interna reformprocessen är redan igång. Men jag vill att vi ökar takten. Vi behöver inga mer krystade berättelser, hysteriska spindoktors eller nervöst paketerade budskap. Vad vi behöver är en vitaliserad folkrörelse. Vi måste återigen bli en rörelse i människors vardag. I samtalet på arbetsplatserna,
i våra barns skola, i området där vi bor eller i ett ledaruppdrag i den lokala idrottsföreningen. För att på allvar kunna leverera förändring så måste vi ha koll på göteborgarnas verklighet. Och vi måste bli bättre på att arbeta som ett lag. Det kräver att vi alltid agerar som goda kamrater. Alla måste inte älska varandra i ett parti. Men vi måste alla värna det gemensamma och visa varandra grundläggande respekt. Vi har inte ro och inte jobba tätt ihop. Att hålla ihop laget, det är nyckeln till att vinna matchen. Det ska finnas och synas i hela stan. Därför är det glädjande att vi redan undersöker möjligheten att, som ett första steg, förlägga delar av verksamheten till Biskopsgården. Förhoppningsvis kan den här nya verksamheten komma igång under det närmaste halvåret. Och förhoppningsvis så kan detta exempel också följas av fler. Det här tror jag är helt rätt väg att gå. Ska vi seriöst kunna arbeta för hela Göteborg, då kan vi inte bara sitta i centrum. Men vi måste också skapa nya kanaler för vårt engagemang. Jag är ordförande i Lundbykretsen. Där har vi under året som gått diskuterat hur vi kan bli mer relevanta för göteborgarna. Hur tränar och visar vi vårt civilkurage i ett Göteborg där klyftorna växer och där segregationen bygger murar? En tydlig slutsats har blivit att det inte räcker med att träffas i gamla invånna hjulspår. Med möten, dagordningar och gnäll på de som inte är där, ni vet. Jag menar inte att vi behöver uppfinna hjulet igen. Göteborgarnas dådkraft och solidaritet visar sig här i höstas när flyktingfrågan blev akut. Man anmälde sig frivilligt som volontärer nere på centralen, man fixade mat och man skänkte kläder. Göteborgarna såg vad det handlade om att se sig själv i andra och sen agera dem efter det. Så vill jag att vi som politisk rörelse agerar. Genom att engagera oss där vi behövs, genom att nattvandra, genom att hjälpa till med läxläsning eller genom att engagera sig i kommunens flyktingguide, där vi genom att ge av vår tid gör en insats för en människa och vi samtidigt lär oss viktiga saker om varandra och vårt Göteborg. Jag vill dock börja reformprocessen med att alla medlemmar tycker till. Jag vet att ni har massor av goda idéer och erfarenheter och det ska den politiska ledningen i Göteborg dra nytta av. Låt oss gemensamt samla ihop dem. Och vi ska inte slänga ut barnet med badvattnet. All förändring som nu pågår och all fungerande bra verksamhet ska naturligtvis fortsätta. Men jag tycker att vi ska sluta gå på möten och pliktkänsla. Det ska vara roligt att vara socialdemokrat. Därför startar vi i veckan nu ett rådslag med utgångspunkt i valanalysen. Jag vill uppmana er att ta tillfället i akt och vara med på det här, kamrater. För nu är det på riktigt. Jag vill också förändra hur den här stan styrs. Vi behöver ett förnyat politiskt ledarskap. Jag är inte Göran Johansson, om det är någon som har trott det. Jag är inte Annelie Hultén heller. Men jag kommer in med egna idéer. För det första måste vi bli mer aktiva och ödmjuka i vår kommunikation. Det måste bli lättare att se och följa med vad vi gör. Vi måste oftare och tydligare tala om vad vi tycker och tänker. Media är inte vår fiende. Det måste bli uppenbart att Göteborg styrs av engagerade politiker, inte av tjänstemän. Och för det andra måste vi stärka dialogen med göteborgarna. Generellt måste vi bli bättre på att prata med alla berörda intressen innan vi går till beslut. Jag vill se mer av öppna samrådsmöten där göteborgarna träffar politiker och inte bara tjänstemän. Och för egen del kommer jag i princip att vika fredagarna i min kalender åt möten med göteborgarna. Det kan till exempel röra sig om att jag tar emot i stadshuset eller att jag kommer och besöker en arbetsplats eller en skola. Min ambition är att hålla mig tillgänglig, prata med folk och bygga relationer. Och för det tredje är det mycket viktigt att fullfölja det arbete mot korruption och andra oegentligheter som nu pågått i några år. Vi ska aldrig tillåta att någon skor sig på göteborgarnas bekostnad. Och jag tror det finns mer att göra i bolagsöversynen, med stiftelserna och på flera andra punkter. Vi ska skapa större öppenhet, mer tydlighet och bättre fungerande varningssystem. Det här arbetet är också viktigt för att få igång arbetsglädjen och kreativiteten i stadens förvaltning. Ökad transparens och mera effektiva kontrollfunktioner, det ger personalen större trygghet. De kan visa att de sköter sig korrekt och samtidigt lita på att alla andra gör det också. Med den tryggheten i botten så kan de ta ut svängarna bättre och verkligen våga utveckla Göteborg. Jag vill också att vi förändrar politiken. Vi behöver driva politikutvecklingen framåt.
Här har vi ett positivt arbete igång genom våra politikutvecklingsgrupper, och det arbetet ska vi alla vara en del av. Med en uppfattning att vi behöver en ännu vassare jobbpolitik. Vi ligger helt rätt i flera delar, till exempel när det gäller innovation, kunskapsutveckling, matchning och infrastruktur. Hela det västsvenska paketet är väldigt viktigt för att företagen ska kunna fungera effektivt. I andra delar kan vi göra mer. Det handlar inte minst om att förbättra de grundläggande administrativa villkoren för både små och stora företag. Min pappa var åkare. Jag är uppvuxen i en småföretagarkultur. Det är många gånger ett slitsamt jobb, men i sina bästa stunder också ett fantastiskt sätt att leva. Senare skulle jag jobba inom industrin och se det stora företagets villkor. De här erfarenheterna har präglat mig, och jag tror att vi kan göra mer för att förbättra förutsättningarna för konkurrenskraftiga företag i Göteborg. Vi behöver göra det smidigare för företagen att ha med stan att göra. I år drar vi igång ett entreprenörskvarter. Det är ett bra steg åt rätt håll som behöver följas av fler. Vi ska använda de verktyg vi har för att få företagen att fungera och växa i hela stan. Och vi behöver också tänka nytt när det gäller bostadspolitiken. Även här gör vi redan många utmärkta saker, och byggtakten är högre än på 40 år. Men det räcker inte. Vi ska fortsätta att förtäta i riktning inifrån och ut. Men jag tror också att vi behöver lyfta blicken och reda ut vad vi kan göra i alla områden i stan. Vi behöver låta pragmatismen styra. Där det går att bygga bra så är det vårt ansvar att se till att det byggs. Att öka tryggheten är också en väldigt viktig uppgift. Vi kan inte låta skjutningar och andra oroligheter få fortgå. Det är helt oacceptabelt att det är på det sättet. Ja, vi måste verka för att minska antalet vapen och få bort dem från gatorna. Men det är inte allt. Vi måste också öka intensiteten i det förebyggande arbetet. Inom skolan, via kulturen, genom idrotten eller i sociala insatser. Jag tror det går att göra mer för att få unga i riskzonen att välja bort den kriminella banan. Och vi måste lägga ännu större kraft på att minska segregationen och klyftorna i Göteborg. När tusentals människor tvingas fly och söka en ny framtid i Göteborg, så måste alla delar av stan vara lika delaktiga att skapa goda förutsättningar för dessa. Alla är välkomna till Göteborg, till hela Göteborg. Det viktigaste är att vi snabbare än idag kan hjälpa nya göteborgare till jobb, skola och bostad. Då kan de försörja sig, utbilda sig och snart bidra till att fortsätta utveckla Göteborg. Det gäller om du kommer från Falköping, Bollnäs eller Ängelholm, Mosul, Kabul eller Aleppo. Jag har de senaste veckorna pratat en hel del om hur viktigt det är att satsa på personalen i förskolan, skolan och äldreomsorgen. För att lyfta verksamheten och klara rekryteringen så måste stan bli en mer engagerad och attraktiv arbetsgivare. Smidigare arbetsschema, bättre arbetsmiljöer och bättre kompetensutveckling, eller mera kompetensutveckling, krävs för att vi på allvar ska kunna höja kvaliteten i välfärdstjänsterna. Det är min absoluta övertygelse att arbetsglädje och yrkesstolthet är de viktigaste nycklarna till framgång. Och vi måste ta ett större ansvar för evenemangsstaden Göteborg. Att den hela tiden förnyas och utvecklas är viktigt för jobbskapande, attraktionskraft och inte minst hur vi själva trivs i stan. Göteborg ska även i fortsättningen vara ett populärt mål för både evenemangsgäster och andra turister. Göteborg är en fantastisk stad. Både här, kamrater, det är ett fantastiskt parti. Tyvärr lider både stan och partiet av stukat självförtroende. Den genomgripande förändring som jag pratar om, den handlar i grund och botten om just detta. Vi behöver räta på ryggen. Vi behöver fyllas av en ny energi, en ny optimism. Då kan vi vända motvind till medvind. Då kan vi ta tag i de problem som finns utan att tappa greppet om vår politiska vision, om framtiden. Och kamrater, vi har underbara dagar framför oss.